Hermelinen. Det här är Olof Tore 2. Vi har fortfarande en trasig bil vid Östertörnsbron och helt stilla stående kö. Vi uppmanar folk att återvända till sina evakueringsplatser. Kom. Hermelinen, Hermelinen, vi har inkommande eld. Riktning syd, bekräfta visuellt. Nu det. Helvete. Vad i helvete? Blomberg, position höger. Ladda pansarskott, eld. Hermelinen, vi tar ställning i skogen nära brons sydända. Vi har inkommande eld. Vi har slut. Thank you.